Hej, välkommen till episod 45 av Feedbeast. Och jag vet inte vad det är för fel med dessa item frames. Det är någonting fel och de är bara osynliga. Och jag trodde hela tiden att det var Oscar som hade förstört dem. Men det konstiga är att jag kan inte placera tillbaka dem. Så jag kan inte ens placera någonting här. Eller ja, nu kan jag det. Kanske nu? Nej. Kan inte ens hugga blocket. Nu kanske. Hepp. Nej, jag... Oh, där! Nu! Wow! Ja. Och där duplikerade sig item framesen. Ja, nu har jag... Eller... Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men... Ja, oh, okej. Okay. Ja, jag har ingen aning om vad som är fel med dessa item frames just nu. Det är ganska jobbigt. För att... Ja, de bara poppar av helt plötsligt och det är inte roligt. Så. Jaha, så kan jag sätta dem. Nu kan jag inte slå dem. Oh, där kom den gamla. Så den ska dit. What? Ah, jag kan inte lägga dit dem nu. Nej. Ja. Det här är bara löjligt. Jag fattar inte varför det här ska hända. Och jag tror inte det händer för någon annan på servern. Eller ja, det är ju bara jag inne så. Men jag tror faktiskt inte att det händer för någon annan på servern heller. För jag vet att andra har använt item frames och de funkade bra för. Så. Ja, jag lade också till en sån här för att dra ut U-matter när det kommer hit. Jag antar att detta funkar. Kan kolla. Får man en witch till den här. Jupp. Okej, okay, perfekt. Vi kommer också behöva göra en mer automatisk, mer diamant dust. Sen här borta så... han bara klärde bort det med en gång. Det var någon som skrev att han gjorde någonting bara för att skoja. Och så gick du och förstörde hans bas. Han bara, nej. Jag placerade några block och satte en spanare. Det var inte det. Så allting är som vanligt nu. Bara lite skämt. Så i alla fall. Nu kommer någon tillbaks. Det kan, vad händer om jag bara inte, eller unloadar alla chunks överhuvudtaget. Se vad som händer. Okej, boom, de borde vara oladdade nu. Gå tillbaks. Vem har gjort saker här? Okej. Faktiskt ta oss den och typ använda detta. Okej. Okay. Nej. Okej, okay, så det är inte det. What? Varför är du på fel sida? Mm. Okej, okay, så jag har massa saker här nu som ni kan se. Jag har massa tungsten dust för att jag vill inte ha någon mer tungsten. Jag tror jag kanske bara kommer sissla ut det där nere. Kan göra det nu faktiskt för jag vill inte ha det. Ta en liten diamond pipe. Vad jag nu har kvar alla mina diamond pipes någonstans. Här. Okej. Okay. Eller. Ja, diamond pipe. Det blir nog bra. Jag behöver en sån här grej också. Så, vänta. Jag borde ha några av dem för att jag vet att jag har gjort dem innan. Kanske har slängt bort dem av någon anledning. Hur gör man ens dem? Vad heter de nu? Pipe. Där, void transport pipe. Huh?
Ser inte ut som att jag har några kvar. Okej, har jag sakerna att göra det då? Det är frågan. Tror inte det. Oh, där har jag en. Perfekt. Jag missade den säkert 3 gånger. Och ni bara, det var en grej där. Och jag bara, nej. Det var inte. Och så var det. Så att, väldigt många nya prenumeranter, vilket är väldigt coolt. På grund av då Simon Sigurd såklart. Vänta, det är på gul. Yep. Så, ja, roligt att ni gillar att kolla på mina videor. Så ja, välkomna. Nu borde ingenting gå in dit, vilket är bra. För att jag vill inte ha tungsten pipe eller dust. Detta är faktiskt på när det inte är något i domma. Så ja, det är lite konstigt. Men ja. Så jag kan bara slänga iväg allt det här. Kommer inte behöva det. Oh wow. Varför? Så. Yep. Okej. Okay. Kan lägga tillbaks. What? Där. Jag vill också lägga ner mer såna. Har massor med iron nu. Helt galet mycket iron. Jag vet inte om jag kanske visar detta i förra videon. Ja. Så att vad jag vill göra är att vänta, hitta här. Så att vi har så mycket diamonds nu och vi kommer nog aldrig ens spamma mer diamonds. Men eftersom att jag använder det i denna så kommer det ta slut till slut. Så antagligen, wow, vad segt det är just nu. Antagligen för att det är natt, men så green xycorium. Ja, jippie. Efter, eller samma dag som han i, ja, såg att jag hade prankat honom, så kom han hit och hit alla diamond igen. Så det är därför jag har så många fortfarande. Så, ja. Men jag ska sluta rekorda här, wow. Och ja, tillbaka om några minuter. Okej, okay, så jag började jobba på taket här. Och ja, så jag tror att det är vad jag kommer göra. Jag kommer då alltså ha en liten trappa, typ marble trappa på sidan. Och sen, vad heter det? Basalt paver cover. Hela taket då. Åtminstone den här delen. Sen här vet jag inte riktigt vad jag ska ha. Men vi kan typ ändra upp det. Ändra det till något annat. Men ja, oops, fel. Ah, kom igen. Så det. Kom igen, herregud. Vad är det för fel? Okej, nu vet jag att det inte är mitt fel. För att det där var riktigt. Oh, det där stör mig. Okej. Okay. Vad är det där? Typ gick på något konstigt. Dessa blocks är så. Var? Jag har ingen aning om vad som händer just nu. Please. Sådär. Okej. Okay. Och den där. Och den där. Och den där. Sådär. Det där var lite krångligt. Okej. Okay, de här är nu den jobbigaste. Sluta hända så snälla. Nu så. Kolla. Vad som händer? Det är ju bara för att jag skiftar. Ingen aning om vad det är. Men, så. Det där är klart. Jag behöver, ja, jag behöver ju fylla upp det. Men det kommer ta evigheter med detta. Det konstiga. Kolla. God. Ja. Så här inne. Ska se. Vi skulle kunna byta typ. Kanske. Kanske några. Xycroft block.
skulle kunna testa. Jag kan också testa sådana där såna, om jag har några kvar. Några fler kvar. Ingenting där. Där har jag två. Oh, de där kanske. Vi kan testa dem. Jag vet inte hur de går med allt blått, men... Jag tror kanske blått skulle varit lite coolare. Frågan är, hur gör man dem? Okej, de är väldigt simpla att göra. Så vi kan ta några såna där. Och elda upp dem. Koka upp dem. Behöver lite stone bricks. Där har jag lite. Men tonen behöver en hel... Jag undrar hur många man får. Ja, det räcker så här. Okej. Så. Ska se här. Kom igen. Så segt. Vi kanske kommer starta en ny värld. Snart kanske. Jag vet inte. jag vill inte starta en ny värld än. Men det känns som att den här världen är lite liksom... Jag vet inte hur man som stannar i en värld utan att bli som lite uttjatad i den liksom. För att just nu så är det inte direkt så att det är tråkigt, absolut inte. För att jag vill verkligen göra klart den här basen. Men jag känner när jag har klart basen, då liksom, vad ska jag göra då? Jag har ingenting att bygga på. Jag vet inte liksom vad jag ska göra, jag har alla saker i världen. Så antagligen nästa gång så kommer jag inte ens göra några sådana där spawners. För att det där är bara liksom galet mycket saker jag får från det. Så ja, jag vet inte riktigt. Har någon redstone? Jag har ingen redstone här uppe. Där lite. Okej. Okay. Sådär. Så kan vi få två stacks från detta. Japp. Okej. Okay. Se hur detta ser ut. Wow. Det här laget är liksom... Det är också en annan liksom orsak varför jag vill göra att ni... Eller varför jag har tankar på att starta en ny värld. Det här lagget är bara löjligt. Som just nu vid 19 fps. Inte skönt. Jag antar fortfarande att det är alla microblocks. Och det hjälper inte att sluta använda eller att fortsätta använda det. Vilket är det jag gör här. Känner att det kanske är lite lågt tak. Ska vara coolt med såna här slabs. Jag vet inte riktigt hur det skulle se ut. Vi skulle kunna testa att lägga de här blocken här uppe istället. Och se hur det ser ut. Strax tillbaks. Okej, jag gillar det där mycket, mycket mer. Det liksom ger lite en... Vad ser man? Jag vet inte riktigt vad man säger. Men liksom lite djup, så heter det. Så, ja, gillar det mer. Bara ladda upp här snabbt. Nu, som jag sa då, eller detta måste vi ju ha. Ja, jag vet inte hur man fixar det. Så, kommer jag bara vänta på det och vi är nästan klara. Där. Så, ja. Jag vill också göra så att jag kan ha en liten kista här med massor med diamond dust. Så vi ska testa att sätta upp det snabbt. Jag kan ta denna. Så vi ska se om vi har den. Jag antar att vi kan ha den här uppe. Jag vet inte hur det kommer se ut för att jag vill inte förstöra det här mönstret typ.
Så, frågan är om man kan dra gymärer underifrån. För det skulle vara en möjlighet då om man har en kista med dust här uppe som går dit. Och nu vet jag inte vad som kommer hända. Nej, ingenting, okej. Okay. Och låter det gå in hit. Och sen ha en pipe här under som går in i den. Kan testa det snabbt. Vi slår inte ihop den. Sådär. Sådär. Items in inventory, in repulsor. Och det är nästan klart. Wow. Vad hände där? What? Aha. Aha, det dras ut. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Blev väldigt, väldigt förvånad där. Vad händer nu? Okej, okay. Borde ha förvånad. Eller borde ha förstått det. Okej. Okay. Så in med. Vi kan faktiskt ta lite av detta också. Sådär. Och ja, så det funkar inte. Vi får lägga den där så länge. Och ja, okej. Okay. Ska hämta lite saker. Vi borde ha några fler sådana där kvar. Så vi kan börja här med att göra några sådana. Och jag tror vi behöver kanske 3-4 stycken. Vi har en massa gates. Så jag tror det är redstone. Vänta, är det iron chipsets och pulsating chipsets man behöver? Ta dem. Så händer om vi lägger i det där och där. Sådär. Perfekt. Nu så kommer ni såklart bara göra en. Vi skulle kunna sätta på de här två. Så att det gör det under tiden som vi jobbar. Okej. Okay. Så jag antar att vi kan lägga den där. Den där. Ups. Oh my god, jag gör ingenting rätt idag. Okej, sådär. Items in inventory. Fast nej, inte items in inventory. Space in inventory. In repulsor. Så om vi gör sådär. Om vi typ tar ut några av dem. Kommer den pulsa? Japp. Går den in? I rätt? Japp. Kommer kanske några flyga ut nu? Japp. Det är faktiskt lugnt så jag kommer inte behöva. Ja, det är lugnt om några typ förloras. Hoppas jag. 7 stycken. Hur kan 7 stycken? Vänta, om jag lägger i dem nu. Varför pumpar de? Det är inte de space inventory. Okej. Okay. Inventory full. Items in inventory. Nej. Inventory empty. Det skulle man kunna göra fast då skulle hela grejen behöva tömmas. Vilket det skulle vara efficient. Så, för att just nu kollar den här också. Vilket inte borde göra. Inventory full. Jag vet inte hur man ska göra detta. För att, ja. Det är pumpa nu, va? Japp. Yep. Ah, ja. Jag antar att det här inte kommer funka. Det enda sättet jag tänker nu är att ha space in inventory. Eller inte space in inventory utan inventory full. Nej, empty inventory. Ja. Så att hela den här är tom. Fast ja, det är ganska dåligt. Ah, ja. Jag tror faktiskt att vi kommer behöva göra det manuellt tills jag får er att man gör detta.
Det finns såklart sätt att göra det på, men jag vet inte hur man gör så. Man kanske skulle, man skulle kunna använda en ett filter. Eller typ en transform. Nej, vad heter de? Relay skulle jag inte vilja använda. Oh, vänta. Relay kanske skulle funka. Okej, vi kan testa detta. Oh, det har filter. Okej, vi kan testa dem istället. Jag hoppas jag har en sån här någonstans. Vänta, sån har jag inte kvar här. Jo, då måste jag ha kvar den. Jo, den är där i. Nej, den är där i. Här. Kom igen. Nej. Oh, där har jag massor med gates. Så var är min... Okej, jag kommer pausa här för att jag vet inte vad de här sakerna är. Okej, så här är det. Och jag vet inte riktigt hur... Eller vad jag tycker om detta. Det är liksom väldigt, väldigt platt och sånt. Så ja, vi får se egentligen hur jag tycker om det. Ser ni? Så ja, jag tror ändå jag kommer behålla detta. Och liksom, det känns bara mer typ som ett hem nu. Eftersom att det är liksom mer som ett hus. Ja, det bara känns bättre. Men sen så kommer jag såklart behöva göra mer här borta. Och hela detta. Sen kommer jag antagligen ha mer saker här. Jag vet inte vad vi kommer ha här. Kanske skulle kunna ha den här andra farmen. Eller vad säger jag? Automatiska grejen som jag byggde i min förra värld. Som typ skapar massor med blocks åt mig och sånt. Jag skulle kunna ha här borta. Kanske några maskiner och sånt. Vi får se. I alla fall, vi ska gå igenom något annat. Oh, denna är nästan klar nu. Eller, vad säger jag? Det är massa olika saker så att... Vi kommer behöva göra massa gates nu, antar jag. Jupp, gates nu. Och sen såna. Okej. Så jag ska crafta lite saker här borta. Så det är lite mer redstone här i. Och lägga i dem där. Det borde funka. Jupp, ta en liten stund. Jag ska se så att elda upp lite sån här redstone. Eller eldar. jag vet inte vad man gör egentligen när man gör detta. Men ja. Så jag egentligen behöver bara vänta tills de är klara nu. Se hur mycket det tar. Wow, det tar 1000. Wow. Okej. Kan ta den. Och det här borde funka. Jep. Okej, nice. Så jag vill bara ha några såna här. Så att jag kan fylla upp dem. Max output. Så jag vill inte ha något output just nu. Okej, nice. Så. Jag vill egentligen bara ha dem så att jag liksom kan transportera runt sånt där MJ. Och sånt. Så ja. Se om vi kan göra något mer. Jag har inga just nu så. Det är de första jag gjort. Jag vill också ha typ alla. Jag vet det. Alla maskiner här borta. Sen här vet jag inte vad jag vill ha. Vi skulle kunna ha. Se här. Här vill jag ha typ vanliga maskiner som jag har här nere. Typ såna här sorts vanliga maskiner. De här tre och de här andra två heter de. Ja, något konstigt. Sen också, just det. Eller nej, vi har ju den här. Tänkte inte på det. En massa silicon plates. Jag vet inte vad, oops. Jag vet inte vad jag vill ha där uppe faktiskt. Vi skulle kunna göra någon sorts scrap generator. Men jag vet inte om jag vill ha någon scrap faktiskt. Det finns ingen bra användning för scrap. Så det är som att jag använder diamant. Vad händer här borta just nu? Varför går det så konstigt? Jag hade att det inte tillräckligt med dig grejer nu. Oh, vi har massa sånt där. Nice. Okej, kan jag göra dem där nu? Oh, nu funkar det. Oh, det här funkar inte längre. Konstigt. Men ja. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra i den här episoden. Ni får komma upp med nya idéer om vad jag ska göra i
svidor, eller ja, if it visst då. Så, ja. Vi skulle kunna gå på en liten tour runt servern, men ja, jag vet inte riktigt om ni vill se det. Så, ja, i alla fall. Om ni gillar videon, så ses vi i nästa video.